kan inte. Kan hur? Usch, vad grått och trist du har här. Vad är det för plats att leva på egentligen? Hur är det möjligt? Du har inte åldrats en dag. Synd att jag inte kan säga detsamma om dig. Hur länge har du suttit här nu? 9, 10 år? Ditt liv hade kunnat vara så annorlunda. Det vet du va? Ett helt normalt liv. Så normalt liv. Ett helt normalt liv. Vad är det vi kämpade för? Ett helt normalt liv. Försök inte. Försök inte prata politik nu. Jag har kommit med goda nyheter. Efter noga övervägande så har jag beslutat mig för att förlåta dig. Ja, men vad säger du? Känns det inte befriande? Minns du när vi träffades på Saks Café den där kvällen? Dina ögon brann. Vi vet vad han är. Vi vet exakt vad han är. Är du säker? Ja. Ja, för fan. Ja, men han sitter på teatern just nu och ser någon pjäs där. Ja, men vad väntar vi på? Ja, men jag ringer Johan på en gång. Ja, men han kan säkert fixa fram en revolver. Jag kör flyktbilen och du siktar. Kanske ska vi äta först. Jag har hört att man siktar sämre på tom mage. Men vad fan håller du på med? Vadå? Va? Ja men... Ja men du tänker ju mörda honom. Men han förtjänar det, Emma. Alltså du om någon borde väl veta det. Jag kan inte låta dig göra det. Om jag genom att skjuta honom hindrar hundratals från att dö. Gör du mig till en mördare? Gör det. Vi pratar om att sätta dit honom. Inte röra honom, Alex. Du och jag kommer inte att ses mer. Jag laddat revolven med 2 skott. 1 till honom och 1 till mig. Snälla, Alex. Gör det inte. För friheten, Emma. För friheten. För friheten, Alexander. Frihet åt folket, Emma. Ångrar du dig? Ångrar mig. In i den här cellen är en död man. Och en död man ångrar ingenting. Jag förlåter dig, Alex. Kan du göra det?